Tidig morgon? Nej, inte tidig morgon. Förmiddag tror jag har blivit till och med. På Hakungefältet. Och idag ska vi köra igång ett projekt. Var vi ska bygga en trall här bort till borden. Och sen ska det vara någonting trallaktigt vid borden också. Hästarna har kommit ut i alla fall. Jaha, Håkan, vad har du att säga om det här? Vad säger de där? Ja. Miguel, han dyker inte upp idag. Han är hemma och krasslig. Usch. Undrar om inte han var ute och surfa igår. Surfa? Vindsurfa. Oj då. Jag var ute och körde motorcykel istället. Ja, det låter nyttigare. Så här är arbetslaget. De håller på att lägga upp planerna. Ja, full fart! Jag har flygit själv någonting. Ja, men det är lite små och låter ju som låter. Ja, det var det. Ja, hur går det? Ja, det går fint. Ja, bra. En bit där nere bak. Så kan du lägga tre på varandra. Ska jag bara lägga på grillen eller? Innan jag avlider. Kan du med att du tittar på den här sen? Om vi flyttar ut den två. Ja, ska vi se hur det går för Amir här när han flyger. Ja, det är lite sådär
Men det är rätt jämn vind, är inte det? Det är så stilla nu. Ja. Lite mycket för den lilla andelen. Du vispar på ganska bra där bland spakarna. Ja. Varför gör man det? Man är nervös. Jaha. Här meckas det. Ja, var är min radio? Där borta. Radio? Måste man ha sånt? Radio. Ligger den där? Jag kör med den här gammal radio. Man måste vara IT-expert för att programmera dem, har jag sett. Ja, vad är det det ska bli nu här? Nej, bara lite helikopter söndagsflygning. Ja. Det är sånt vi håller på med här. Jag vet inte om alla spakar och rattar, du vet. Jag märker att jag värvar den här upp jävligt långsamt. Det är lite grann som att flyga planet. Alltså du vispar inte lika mycket som Ami gör med sina. Nej. Jag tänker att han vispar rätt mycket för att få.